Sebbe jobbar hemifrån idag, vilket betyder att jag kan ta bilen. Och ni vet vad som är möjligt då. En second hand-runda. Jag är så taggad. Dock ska jag bara kolla på kläder. Jag försöker prata lite tyst för Sebbe sitter i ett möte. Mitt hår är ganska fettigt, så jag tänkte jag ska sätta upp det. Men jag ska börja med att bara kamma igen det. Jag skulle gjort det här innan jag sminkade mig, så jag hoppas att han torkar. Jag gör en bena. En ny. Som liksom är helt rak. Och nu tänker jag att jag ska göra, alltså jag bara så här viker in det här håret. Eller så här snurrar in det liksom. Alltså jag är sämst på att fläta och så. Så jag kan inte göra det. Men och typ få den här inbakade looken. Så kan man göra lite så. Och så snurrar jag hela detta håret. Och så ska jag göra samma sak på andra sidan. Men jag vill liksom hålla det här snurrat. Och då gör jag så här. Jag tar de här två snurrade bitarna. Och så fäster jag dem med ett gummiband. Vi kör lite hårspray. Jag ska ändå tvätta håret ikväll. Annars hatar jag hårspray. Men om jag ändå ska tvätta ur det. Resten av håret ska jag bara blöta ner lite. Se om jag kan få liv i håret lite igen. Så det inte ser så himla frissigt ut. Och sen så använder jag den här Finishing Touch Polishing Serum. För att den här är så här jättebra på att få bort friss från håret. Så den tycker jag om att lägga i så här. Bara för att håret ska se lite glansigare ut och lite mindre frissfritt. Jag gillar att lägga i den så här när jag bara refreshar håret. För att jag tycker inte om att lägga i så mycket mer så här curling-produkter. För jag tycker bara att det blir alldeles för mycket i håret. Jag ska köra till Pingstkyrkans loppis. Alltså de har så stort utbud på kläder. De har jättestor klädavdelning. Och det är alltid så här skitbra priser. Vi får se om jag åker med något annat ställe. Jag vet inte riktigt. Det brukar vara ganska jobbigt att bara liksom så här vara på ett ställe. Jag har hittat så mycket grejer. Synd att de här var så himla långa. Denna var så fin, men det här hålet, kan man laga det, tror jag? Jag vet inte riktigt. Herregud vilket väder det blir när jag kollar temperaturen när jag satt i bilen. 16 grader. Och när min sån här temperaturfiltsalarmsgrej gick igång klockan 1, det var 12 grader, vilket betyder att jag kommer byta färg idag. Jag shoppade lite på second hand affären. Alltså jag hittade så jättemycket fint. Men några grejer var så här lite sönder. Några grejer var för stora. Några grejer var små. Jackan hängde jag till slut tillbaks. Jag gick och funderade väldigt länge. Men den var lite för stor. Och ja.
Jag kommer ta användning för den. Vilket var jättesyn, för den var så himla fin. Jag önskar att den hade varit i M istället för L. För då hade det varit perfekt. Men jag är jättenöjd med det som jag faktiskt hittade. Den här är jag så nöjd med. Den här koftan. Den här är 100% ull. Och jag blir så himla glad att jag hittade en kofta i ett bra material. Så till den här behöver jag köpa så speciellt tvättmedel. Och sen fixa till med den här. Man ska ju handtvätta den och så här, rulla in i en handduk och piss och skit. Det är lite, så här, lite mer komplicerat att tvätta ull. Men sen samtidigt ull andas. Man behöver inte tvätta det alls lika ofta. Utan man bara så här, kan hänga ut och lufta det och sånt. Och så behöver man typ tvätta det så här, 2 gånger om året. Så den är jag jättenöjd med. Jag tyckte det faktiskt var jättefin. Det är så här precis vad jag tycker om. Jag har ju dille på koftor. Sen så hittade jag den här toppen. Röd. Jag älskar rött. Så här lite polo. Jag älskar polo. Jättesnygg under kofta eller isjacka eller vad som helst. Ja, jättenöjd med den här. Och jag glömde säga till er vad den här kostade. Den här kostade 79, den här koftan. Och sen denna kostade 49. Jag hittade en sån här super basic tröja. Den här kostade 39. Bara såhär oversize, helvit t-shirt med korta armar. Jag har typ inget sånt här. Och det här är liksom så här snyggt till allting. Jättenöjd. Den var väldigt, väldigt mjuk också. Sen det sista. Den här älskar jag. Också en kofta. Kostade 79. Så här fluffig. Jättefina knappar. Alltså den här är så fin. Älskar. Den här tycker jag om typ lika mycket som den där ullkoftan. Så fin. Och den här kan man ju liksom både ha så här öppen. Men även stängd. När jag testade den så hade jag en helt stängd så, ingenting under. Och det var också jättesnygg. Jag var iväg så himla länge. Flera timmar. Men jag gick verkligen igenom allt i hela affären. Kollade på varenda liten final. Jag gick till så här omklädnings- eller provrummen 2 gånger. Jag hade med mig en massa kläder varje gång. Så jag, alltså jag hittade verkligen jättemycket fint. Och sen så hittade jag jättemycket fint utöver det jag tog med mig. Men som så här, var antingen i väldigt små storlekar eller i väldigt stora som jag så här, visste att det skulle inte passa mig. Men det var så mycket fint. Jag tror typ aldrig jag hittade, alltså så här, köpt så här mycket på en gång som jag säger, jag älskar allt jag köpte. Jag ska tvätta detta. För jag tror att jag vill ha på mig den här på fredag. Men jag behöver först bara, jag filmade också en reel när jag var iväg. Så jag ska bara filma slutet på den. Där jag visar upp kläderna. Akta ditt lilla huvud, Selma. Let's go! Jag har fått ett sånt här papper jag ska fylla i om vad jag har. Om ADHD och autism. Så ska jag så här pricka i vad jag tycker att jag har och vad som stämmer in på mig. Kan man ha allt? Ja, det kan man ju. Överaktiv, ja. Ja, men det är du. Det var ADHD vi tar det först. Rastlös, inre oro. 100%. Ja. Impulsiv, spontan. Nej. Jo. Eller jag lite. Sök och spänning. Nej. Det gör du inte direkt. Nej, inte så. Nej. Adrenalin söker du inte direkt heller. Du gillar inte åka, du gillar inget sånt som är liksom så här läskigt. Nej. Du vågar knappt åka bil fort liksom. Energifylld, nej. Nej. Humörsvängningar. Ja, det är bättre nu för tiden. När du går på medicin. Ja. Älta. Ja, men du ältar rätt mycket. Över saker. Ja. Typ din YouTube-karriär. Och... Ja, okej. Okay. Ja. Mm. Prata mycket. Ja. I perioder. Ja. Men hon kan inte vara käftad. Låt den inte vara sådär. Svårt att hålla ordning. Ja. Ja. Glömsk. Ja, varenda sekund. Tappar du bort en sån. Ja. Blir aldrig klar och tröttna på aktiviteten. Ja. Ja. Stressad, ångest, depression. Ja. Ja. Känslig, lättkränkt. Ja. Ja. Sen har vi autismen, självcentrerad, sa du ja. Sen har vi svårt att förstå andra, svårt att generalisera en situation till en annan, yeah. Kan prata mycket vid intresse, yeah. Okej, okay, ja. Behöver tid på att förbereda sig, yeah. Ja.
Ja, typ 17 år. Svårt att komma igång vid intresse, lätt att komma igång. Ja. Yeah. Trött blir snabbt om energi. Ja. Yeah. Yeah. Kan... Där har de stått fel. Fastna i detaljer. Svårt och vad gjorde du där? Ja. Vad gjorde du där, Sova? Det står fasta. Ja, men vad gör du när du fastnar på det? Man får väl skriva rätt. Eller? Kan fastna i detaljer. Svårt att se helheten. Du står fasta. Du har skrivit fel här. Ältar, ja. Analysera, överanalysera, ja. Vill planera, ha struktur, ja. Ogillar förändringar, ja. Vill nå utsatta mål, ja. Det vill. Stressad vid höga krav, ångest och depression, ja. Svår och jobbig att lyssna på andra, ja. Hatar när du pratar. Nej, jag skojar. Hör ni, alltså, hur jag har det här hemma? Låsningar, ja. Vad betyder det? Jag antar att det är typ så att man fastnar och vid grejer. Okej, jag har allt förutom tre grejer. Och det var saker, spänning, adrenalin och energifylld. Ja. Det var ju kul. Det var inte kul. Nej, det var det inte. 1-2% av barn och vuxna har autism i världen. Det tror inte jag på. Jag tror att det är väldigt många fler. Ja, det är väldigt fler. Och sen så var det det här autism i pappret, det kan du läsa igenom. Ja. För det är väl typ det enda du får som... Styrkor finns det. Ja. Vad taskig du är. Jag lägger det med dig här. Kan du läsa igenom det när du vill ha roligt. Och den här ska jag spara till när jag skulle ha mitt första samtal med arbetsterapeuten. Så den ska vi inte göra av med. Vi lägger den där. Så hoppas vi att den inte försvinner. Jag har öppet på balkongen. Alltså både dörren och fönsterpartiet. Så härligt med frisk luft. Men nu så behöver jag uppdatera min lilla budgetlista eftersom att jag faktiskt handlade idag. Och därför tänkte jag också att jag skulle dela med mig hur jag gör och även lite spartips. För att det här har faktiskt hjälpt mig jättemycket att inte spendera särskilt mycket pengar. Och nummer två, inte impuls. Köpa grejer. Så jag ska bara säga hur mycket exakt jag spenderade. 246 kronor. Så jag har varje månad en summa uppskriven på ja, men hur mycket jag kan spendera. Jag har inte jättemycket pengar att röra mig med varje månad. Och de här pengarna ska gå liksom till om jag vill köpa någonting i klädväg. Eller om jag vill köpa typ... något smink, om jag behöver typ en ny mascara eller någonting, eller om jag behöver köpa någon ny hudvård, typ min medicin. Den här månaden har jag köpt garn, eller om jag ska hitta på någonting, typ om jag ska ut och kanske äta med en kompis, eller typ ut och ta en drink eller liknande. Det är vad de här pengarna är till för. Så här nöjeshopping liksom. Den här månaden så har jag 1000 kronor. Jag har köpt för 638 kronor redan. Så jag har 362 kronor kvar. 362. Och så handlade jag för 246. Så 116 kronor kvar. 638. Plus 246. Det är 808. 884. Så nu, efter den här lilla shoppingrundan, så har jag gjort av med 884 av mina 1000 kronor. Och jag har 116 kronor kvar. Så hoppas vi att den matten stämmer. Jag får liksom absolut, eller får, jag kan inte spendera mer än de pengarna, för att efter det är pengarna slut. Men det är liksom så här, där är det stopp. Fy får inte gå över det liksom. Men det jag gör som jag tycker är jättehjälpsamt, det är att jag skriver upp en lista. Att köpa lista.
på saker som jag vet att jag vill köpa eller saker som jag vet att det här kommer jag behöva köpa snart, till exempel om jag behöver köpa nya mediciner eller om jag vet att typ min mascara tar snart slut eller jag vet att jag vill göra något verkprojekt så att jag vill köpa garn till det, då skriver jag upp det på en lista. Eller om jag ser någonting som jag bara, oh, det här skulle jag vilja köpa, så skriver jag upp grejen på den här listan och så får jag liksom inte köpa det förrän jag kan. Så just nu på min lista så har jag rosacea kräm och så skriver jag också upp ungefär hur mycket det kostar så att jag vet. Jag har mascara mellan 100 och 200 kronor. Det vet jag så jag snart behöver köpa för att min mascara, alltså den lever på sina sista dagar. Där är inte mycket kvar av den. Jag har garn till en peplumtopp. Bomullsgarn, det här har jag köpt, 468 kronor. Sen så har jag fått för mig, och här är ett sånt här exempel på där den här listan är så sjukt bra. Jag har fått för mig att jag vill göra typ en så här scrapbook fotoalbum typ, där jag har ett blankt liksom en blank bok eller anteckningsbok. Typ som en bullet journal, alltså den typen av papper, så här lite tjockare. Och så vill jag framkalla foto från året och så vill jag klistra in det och så vill jag typ göra lite såhär scrapbook-aktigt. Det fick jag för mig för ett tag sedan. Och det är en sån här ADHD-hobby-impuls att jag helt plötsligt blir så jätteintresserad av någonting och jag vill så gärna göra det. Och jag känner verkligen att jag måste ha det nu och jag måste göra det nu. Men det är inte bra för ens ekonomi. För då köper man bara massa grejer och sen så är det så här, det är kul typ en dag och sen är jag inte intresserad av det längre. Så, då har jag skrivit upp på den här listan skissbok till fotoalbum och så har jag lagt en länk på någon som jag tycker ser bra ut, som jag vill ha. Så har jag det liggandes där och sen så har jag även framkallat foton som jag då också vill göra. Och just det här är liksom ingenting som jag har råd med just nu för att jag har massa andra saker som jag hellre prioriterar och behöver köpa. Så säg om kanske så här 3 månader när jag faktiskt har pengarna över till att köpa det här, då kanske jag inte är typ intresserad av det mer, då har det försvunnit, men då kan jag ta bort det från listan. Och samma sak om jag får för mig att jag kanske vill köpa, jag vet inte, säg att jag ska köpa nya strumpor eller någonting, eller jag får för mig att jag ska ha någonting, då skriver jag det på den här listan. Men efter månaden kanske inte det känns lika kul längre. Då kanske jag inte bara, men vad ska jag med det här till liksom? Och så tar jag bort det. Och då försvinner liksom de här impulsköpen som oftast är väldigt onödiga. Ja, alltså det här är så här det bästa sättet som jag så här kan hålla tillbaks impulsköp. Jag har liksom inte pengar att spendera, så jag kan inte göra det heller. Så jag måste hålla tillbaks och verkligen så här, verkligen tänka på vad är det jag behöver och vad vill jag helst ha och vad kan jag köpa den här månaden. Här har jag slängt en påse, den här påsen jag hade när jag var och handlade. Jag lägger tillbaka den i min väska. Jag har såna här tygpåsar typ som jag har fått av Hebbe vid flera tillfällen som jag har i mina väskor. Jag har flera väskor som jag använder liksom. Så har jag så här en sån här i varje som man typ så här skulle vara någonstans om man köper någonting, kanske handlar mat eller vad det nu skulle vara. Så har jag alltid en påse att använda. Alltså så jävla starkt ut här, men ja, ni vet, vi ska flytta. Men jag ska faktiskt flytta tillbaks byrån och grejerna i hallen. För att jag har ju målat alla kanter och runt alla eluttag och sånt här. Och så ska jag måla resten sen efter vi har flyttat när kanterna inte är här. Men jag ska sätta tillbaka det andra för det har ju torkat nu så det kan stå framför. Jag hade en knapp när jag tvättade den. Men som tur så hittade jag den i tvättmaskinen. Jag behöver lägga den på något ställe där jag kommer komma ihåg den. Lägger den. Här lägger den.
Vi får se om jag ser fast den sen idag eller om jag gör den en annan dag. Men jag ska ha den på fredag. Så jag bara har gjort det innan dess i alla fall. Men jag behöver äta nu för jag åt ju inte lunch. För jag hann inte äta innan jag stack. Så jag har inte ätit sen dess. Jag behöver äta kvällsmat. Här är kvällens middag. Samma som igår fast jag lade hit ägg. För jag tog typ ingen fisk. För jag är lite äcklad. Så, nu är den fixad igen. Jag är så taggad att ha på mig den här på fredag. Jag ska visa er hur jag gör vår efter gymmet smoothie. Det är mycket enkelt. Det här är till 2 personer. Det här är dock nytt. Det här hade jag inte förra veckan. Men jag ska köra in lite mango. Frönkål. Till sist blåbär. Detta tar jag lite mer av. Jag är inte färdig med alla ingredienser än, men jag kommer låta det här ligga under tiden som jag duschar. Jag ska tvätta mitt hår så jag vill ha det gjort så att jag kan liksom hinna torka innan jag ska gå och lägga mig. Och sen mangon är ju väldigt hård när den är fryst och det är lite svårt för mixern att ta sönder det. Så ja, jag låter den tina lite så maskinen inte behöver jobba lika hårt. Jag vill inte ta sönder mixern. Jag kommer inte lägga in någon produkt eller så i håret. För att imorgon ska jag färga håret. Och då vill jag bara så här ha en ren yta att färga på. Låt oss göra smoothie. Mango, grönkål och blåbär i. Jag tar det här proteinpulvret. Och så tar jag en och 2 skopor. Det här är glasen som jag brukar hälla upp dem i. Just nu har vi bara 1, för de andra är i tvättmaskinen, nej, diskmaskinen. Men jag brukar fylla upp det så här, lite mindre. Jag tog lite mycket, men skitsamma. Häller i det, på med locket och så kör. Den här är inte så superduper god för att proteinpulvret är inte så jättegott. Jag tycker det är alldeles för sött, alltså det är så satans sött. Och det tar över mycket smaken. Men med mangon så blev det faktiskt godare för att den tog bort lite av proteinpulversmaken. Förra veckan så hade jag bara grönkål och blåbär i, men den var helt klart mycket godare med mangon i. Jag ska bara börja dricka den här efter gymmet bara för att få i oss lite mer protein och sen även också för att få i oss lite frukt, för ja, vi äter typ aldrig frukt. Alltså det kommer aldrig hända att vi har frukt hemma, för om vi köper frukt så ligger bara bli dåligt och ingen äter det och det är bortkastade pengar. Så det är lättare att bara köra så här. Hejsan, här kommer din beställning. Tack. Du fick det i ett annat glas, för det var bara ett glas. Så du fick det i den. Okej. Okay. Det går bra, tack. Jättestämt. Jag tyckte det var godare denna gången än förra veckan. Med mangon. Ja, det var lite sötare. Ja.
Alltså nu när vi ändå har varit inne på second hand idag så tänkte jag att jag skulle dela med mig lite av vad som finns på min second hand önskelista. Jag har en lista på mobilen där jag har skrivit ner så här saker som jag brukar leta efter när jag är på second hand. Så först så har vi en tweed jacka slash kofta. Jag tycker det är så snyggt. Jag vill så gärna ha en sån. Och sen så, alltså jag vet inte riktigt hur man uttalar det här, men typ pointell tyg, tröjor, byxor, kjolar av det här tyget. Alltså det är så sött och jag tycker det är så fint och alltså så här överlag, jag älskar så här söta, typ flickiga grejer. Det känns som linsen är jätteskitig. Kanske bättre. Sen ser jag ut efter olika klädesplagg i så här blek gul färg. Absolut ingen så här skrikig gul färg, utan så här lite, ja men bleknad gul nyans. Jag är på jakt efter en vit maxiklänning. Alltså det är så snyggt på sommaren tycker jag. Även svart maxiklänning, liksom man kan ha till allt. Bekvämt, snyggt, älskar. En pälsmössa, och det kanske inte riktigt är så här i säsong just nu. Men om jag skulle hitta en så har jag till vintern, men alltså det är så snyggt. Och ja, jag vill ha en på vintern. Jag är på jakt efter så här rugbytröjor, alltså själva modellen. Jag tycker det är snyggt och det är så stilrent men ändå liksom så här avslappnat och härligt, bekvämt. Alltså det är svårt att hitta, och särskilt liksom som så här är snygga. Saker med leopardmönster är jag också på jakt efter. Det kan vara vad som helst, allt ifrån tröjor, byxor. Alltså jag hade så gärna velat ha byxor som var leopard mönstrade. Jag tycker det är så snyggt. Skor, väskor, alltså vad som helst. Jag tycker det är jättesnyggt. Stickade koftor, jag är alltid ute efter stickade koftor. Jag tycker det är så snyggt med koftor. Det är verkligen min så här. Alltså jag är besatt av koftor, jag tycker det är så snyggt. Och det är liksom, alltså det är typ snyggt till allt. Och det är snyggt typ i alla tillfällen. Skjortor, helst vit, blå, typ ljusblå. Eller lite så här randiga i typ blått och vitt. Det är jag mest på jakt efter. Och skjortor är också en sån grej som jag tycker typ alltid passar. Det passar både till om man vill vara lite mer uppklädd, men även i vardags tycker jag det är så snyggt. Och det är på min önskelista just nu. Om ni också har liknande önskelistor på klädesplagg som ni letar efter när ni är på second hand, så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Jag vill så gärna veta, så jag kanske också får något mer tips på grejer som jag ska hålla utkik efter. Jag vill verkligen så här börja på mig snygga kläder igen. Alltså så här de senaste åren. Jag har verkligen, alltså jag har gått från att vara så här alltid typ har snygga kläder på mig. Jag älskar mode jättemycket. Jag tycker det var jättekul och så här alltid lägga ner tid och tanke på vad jag har på mig, till att typ inte bry mig ett skit, eller inte orka bry mig ett skit. Har på mig jättefula grejer alltid, och nu har jag liksom ingenting snyggt att ha på mig i princip. Jag har så här ett par byxor, jag har kanske så här 5 tröjor som jag skiftar emellan som jag tycker är snygga, och resten är bara liksom skit. Och sen är det så jobbigt också, för jag har heller inte så här, jag har inte särskilt mycket kläder som är i min storlek. Jag är ett sånt här jättejobbigt mellanting. Jag har mycket kläder som är för litet för mig. Men sen också typ allting som jag har köpt de senaste typ 2 åren. Inte för att det är jättemycket, men de få grejerna jag har köpt, de är för stora för mig, så jag kan inte använda dem heller. Så jag är sånt här jobbigt mellanting där jag typ inte har någonting. Ja. Det suger. Men dela med er av er önskelista
jättegärna. Men det får faktiskt vara allt för denna video. Nu hoppas ni har tyckt om vloggen, så ses vi i nästa vlogg igen. Hejdå!